Hej! Hej! Idag, vår pappa har valt, mamma har valt kläder och så till oss från H&M. Vi vet inte vad det är för något. Så vi ska öppna och titta. Finns även kläder till Bobo där i? Ja, det är sant. Men vänta. Okej, jag öppnar nu. Kläder. Det är lite blandat, jag försökte blanda det. Det här vet jag inte, men Bobo. Häng upp den, håll upp den då, så man kan se. Vad står det på den? Vad betyder det? Vad betyder Bieber? Justin Bieber. Sen här Det är Bobo. Nej, det är en tröja. Håll upp den. Jaha. Ja, det är den. Det trodde jag var knopigt. Här. Vad är den till då, tror Och här. Och det var inte så väldigt tänkt. Det är till mig. Titta, den du vill ha. Sen den här. Jo. Va? En i 4 ben. En klänning. Får vi se. Håll upp den. Får jag se då? Oj, oj, oj. Sen är det här. Vänta. Mamma, hade jag vänt Hade jag vänt det, mamma? Jag gjorde det. Det var ett så viktigt som det så. Här är mina el, tror jag. Ja, det är dina el. 2 på nya tights. 2 på nya svarta. Nej, ingenting. Och fint här blir det så här kort. Sen vet inte jag jag väntar. Vi får likadana kläder som Melanie. Va? Vad tror jag din här? Den sitter i träd. Sen hoodie. Du vet inte om det var här. Den är köpt från vuxenavdelningen. XS. Det är din storlek. En kofta. Ja. Till mig. Jag skulle vilja ta till Bobo, tror jag. Ja. Rosa armar. Och sen den sista grejen. Oj, vad stora. Till vem? Till mig. De här känns för stora för mig. Nej, de är inte vita, de är typ en blåvita. Ljusblå. Här är till mig. Ja, grått linne. Två pack, en vit och en blå.
with my friends. Had my first kiss on a Friday night. I don't recognize